Här har vi ett textilfragment som finns på Östasiatiska museet. Och det är från Japan från tidigt 1800-tal och det är sidenkräpp. Och den är ju färgad i en alldeles speciell varmröd färg. Och den här speciella röda färgen, det är därför jag har valt det här textilfragmentet. För jag vill gärna berätta om den här röda färgen och växten som ligger bakom det. Den här röda färgen kommer från en växt som heter färgtistel. Och den ser ut på det här sättet när man skördat den. Det är alltså själva blombladen från den här tisteln som även kallas för safflortistel. Och det är precis den här typen av färgämnen som man använder. Det vill säga, det börjar egentligen med att den här växten då, som många andra växter, var en medicinalväxt. Så man använder den som febernedsättande och smärtstillande bland annat. I Japan så har man här idén då att växter har som en ande kan man säga. Och den där anden kan manifestera sig bland annat genom att man kan utvinna färg ur växten. Det handlar om att samla in många kilo av den här växten för att kunna färga in tyger som det här då. Den här växten är egentligen inte unik för Japan utan faktiskt har den använts långt innan dess i Egypten, redan på 1000 år före Kristi födelse. Och den var en stor handelsvara tack vare arabiska köpmän i Europa. Den har också använts och odlats i bland annat Frankrike ända fram till 1800-talet. Men i Japan så har den en speciell roll för att den här röda färgen förknippar man med ungdomlighet och särskilt unga kvinnor. För den här röda färgen ansågs vara väldigt attraktiv och helt enkelt sensuell och erotisk. I Japan, precis som i Europa, så styrde man ju befolkningen genom olika lagar och i Japan så var det speciellt mycket detaljer i det som kallas för överflödsförordningar. Det vill säga, man reglerade ju klädseln och alla typer av konsumtion då, för att bland annat se till att människor höll sig på sin plats i klassamhället. Så till exempel, det här var egentligen inte tillåtet hur som helst för unga köpmannatjejer, men de brydde sig inte alltid om de här lagarna kan man lugnt säga. Det var faktiskt så att de kallades för 3-dagarslagar, för folk bröt ju hela tiden mot dem. Men för att vara lite säker ändå så kunde det vara så att man hade den röda färgen på underkimonon. Så att den var inte lika uppenbar liksom, för lagens arm då kan man säga. Utan istället så kanske man bara såg det för när kvinnan gick, då syntes den här kimonon fladdrade upp lite ner till. Den här röda färgen var alltså en exklusiv färg. Men inte bara det, det var också tekniken som den är dekorerad med. Tyget är vävt men sen så är det färgat och innan man färgade så gör man på det här sättet. Man använder sig av en teknik som brukar kallas för shibori. Shibori är ett paraplybegrepp för jättemånga tekniker, kanske 70-tal i Japan. Och då tar man, i det här fallet så tar man en liten bit tyg och så nyper man i det kan man säga. Och så tar man en tråd och så snurrar man den väldigt kraftigt runt den här lilla tygbiten. Och så gör man det längs hela tyget där man vill ha mönstret. Då blir det knutar och lite knottrigt så. Och sen när man har färgat så drar man bort den här tråden. Och då kommer mönstret fram. Det är alltså väldigt tidsödande. Och den här färgen då, den hade en stark betydelse redan från början, över 1000 år bakåt. Den var alltså exklusiv, svår att framställa. Den var också förgänglig. Så färgen försvinner ganska lätt från tyget. Det betyder att den blev ju superlyxig. Så det var aristokratin, kejsarfamiljen, som fick använda den här. Och senare också samurajerna. Det var en så kallad rangfärg, alltså de högsta rangen fick använda den här färgen. För mig representerar det här textilfragmentet från tidigt 1800-tal då inte bara japansk kulturhistoria, en exklusiv färg som dessutom var förgänglig och dyrbar, utan också att det här faktiskt är ett inte helt perfekt mönster.
Det är så kallat hampelövsmönster det här, som ser ut som en stjärna. Och jag tycker det är så spännande att det faktiskt inte är helt perfekt.